Hej, jag heter Annika och nu ska jag berätta för dig hur du kan få stöd av Unikum i ditt systematiska kvalitetsarbete i förskolan. För att du ska ha koll på ditt systematiska kvalitetsarbete, både för hela barngruppen och för varje barn, utgår Unikum från Skolverkets kvalitetshjul och våra styrdokument, läroplanen och allmänna råden. I Skolbanken kan du skapa egna planeringar, inspireras och få tips från andras planeringar. Det är också enkelt att samarbeta med dina kollegor på förskolan eller i kommunen och ha egna mallar som passar just er verksamhet. Du kan med bild, film, ljud och text dokumentera allt det pedagogiska arbetet som ni gör med gruppen eller enskilda barn. Gärna direkt i en surfplatta eller mobil. I anslutning till din dokumentation och dina planeringar kan du och dina kollegor skriva ner era reflektioner. Det finns också plats för att analysera era planeringar och det ni gjort. På så sätt blir det smidigare att få till den röda tråden i arbetet och synliggöra det ni är bra på och era utvecklingsområden. Dialogen med föräldrarna underlättas också eftersom du här får allt samlat på ett ställe. Allt ifrån utvecklingssamtalet, pedagogisk dokumentation i form av lärloggar för gruppen eller barnet, samt att det är lätt att skicka ut information och datum att komma ihåg. Nu kommer jag att berätta mer om det här steg för steg. Lina och Ola arbetar på förskolan Tornet på avdelningen Isbjörnarna. När Lina och Ola gör en planering går de in i skolbanken och skapar den. Skolbanken är den plats där alla planeringar sparas så att alla pedagoger i förskola och skola kan dela och få tips på hur de kan planera undervisningen. Lina och Ola gör planeringar för hela terminen och ibland för mindre utvecklingsområden, för gruppen eller enskilda barn. Ofta använder de mallen som alla i förskolan eller kommunen kan använda som tagits fram av förskolechefer, utvecklingsledare, förskola och en grupp pedagoger. Ett av målen för förskolan det här året är att utveckla arbetet med matematik. Barnen på Isbjörnarna har visat stort intresse för att räkna och sortera när de går till skogen och också det som en del i sina överenskommelser från utvecklingssamtalet. Därför gör Lina och Ola en planering om skogsmatematik. De börjar med att sätta målen för undervisningen och kopplar planeringen till aktuella mål i läroplanen. Därefter fyller de i syfte, och hur de ska följa upp planeringen. När Lina och Ola gjort en planering är det dags att genomföra allt de har planerat. Den här dagen går de till skogen och barnen samlar och räknar kottar. De bygger också en koja med olika pinnar som de sorterat i olika storlekar. Barnet Bea vill gärna ta en bild på kojan och hon berättar direkt in i Unikum till bilden. På så sätt så har de ett utkast till en del i veckans veckobrev som Lina också kopplar till planeringen om skogsmatematik. Bea som har en överenskommelse från utvecklingssamtalet om att hon ska få utveckla sitt intresse för matematik talar in i sin lärlogg och väljer en av bilderna som hon vill ha med. När Lina var i skogen så upptäckte hon att barnen sorterade stenar i färg, storlek och form. Så Hon skriver ner sina reflektioner under Lärloggen så kollegorna kan fundera vidare på hur de ska gå vidare med projektet. Kanske har de upptäckt annat de kan arbeta med för att utveckla undervisningen i matematik? Tillbaka på förskolan så tittar Lina och barnen tillsammans på surfplattan på de bilder som de har tagit när de var i skogen och reflekterar och hör vad barnen har för tankar och idéer om det temaarbete som de arbetar med just nu. När Lina och Ola har planerat och genomfört aktiviteter och följt upp dem så är det dags att analysera och se om de har uppnått det som de hade tänkt och de mål de hade satt. I anslutning till planeringen så finns en yta där du och dina kollegor kan skriva era reflektioner och analyser. Det här är väldigt praktiskt och bra inför möten att kunna läsa det som kollegorna har funderat över och tänkt på. Det innebär att på mötet kan alla vara förberedda och det går också att skriva det som ni kommer fram till under mötet direkt in i Unikum. Arbetsgruppens analyser kan man sedan lägga in i analysen till förskolans verksamhetsplan. För föräldrar är det enkelt och smidigt att på sin eller sina barns startsida eller i appen Unikum familj se all aktuell information och dokumentation kring sina barns utveckling och lärande. Här finns den senaste dokumentationen och informationen, datum att komma ihåg från pedagoger och förskolechef. Här hittar föräldrar också aktuella planeringar och information kring utvecklingssamtal, liksom namn på barnets pedagoger. Från startsidan kan föräldrar lätt klicka sig vidare om de vill läsa mer. I Unicum kan du alltså planera din verksamhet, dokumentera de aktiviteter du gör tillsammans med barnen, reflektera och följa upp hur det har gått och vad du kan göra för att utveckla undervisningen vidare. Du kan dessutom analysera planeringen och det ni har gjort för att se hur ni behöver gå vidare tillsammans med kollegor och Dessutom blir det enklare och smidigare att kommunicera och ha en god dialog med föräldrar.